med Mårbackapriset. 2020 var, det var ju 2020 års pris, men det delas ut i söndag. Nu är det på och skapar lite ljud. Ja, det verkar högt för mig, men nej, bra. Så. Ja, jag står här i hörnet igen. Fast sist jag var här tog jag högtidligen farväl för evigt till Umeå. Och, ja, och du, ni minns det. Nej, vi får träffas i Stockholm, sa jag. Men det är coronans fel. Man vande sig vid att allt ändå skjuts upp eller inte blir av. Så jag tackar ja till det ena och efter andra. Och nu är det den här resan till Västerbottens inland. Och då är klart Tillgatans blir en självklar anhalt. Det kanske du ska berätta lite om, för det vet inte ni så mycket om, den här resan. Nej, men den är väl inte intressant. Ja, men eftersom du ska med så. Ja, det är en sån här tidningen Vi som ordnar. Och det är deras premiär för Västerbottens inland. Och det visade sig vara ett otroligt tryck. Så nu vill de ha 2 år till av mig. Så jag kommer bli en följetong här på Pilgasan. Och det är alltså nu alla de här Jogböle, Ragsjö, Missenträsk vi ska besöka. Och vi får se hur det blir, men det blir nog bra. Men nu är det alltså Göran Tunström jag har på hjärtat på många sätt och är glad att få dela med mig. Jag kallar den vår ljusaste tragiker, Göran Tunströms textvärld. Och egentligen det där är lite omgjort citat av en recensent som utropade när hans novellsamling Det sanna livet recenserades, att han är den ljusaste tragiker vårt land har sett i detta sekel. Men jag tycker det stämmer, va? För åtminstone vi då som har honom lite i bagaget, så nog står det ett ljust skimmer kring hans gestalt på något sätt. Det är humorn, det är erotiken, det är ja, älskligheten. Och samtidigt är texterna nattsvassa många gånger. Tjuven är ju nästintill svår att läsa. För att det är så svart. Så att det slog an på mig direkt i utropet. Men jag vågar också säga vår.
Och det här titeln kom ju till under coronan när den var som värst. Då man svartlistade nästan ordet våra äldre. Så kan jag säga vår. Det är larvigt. Men samtidigt tänkte jag. Det jag vet ingen författare på 1900-talet. Från oss som var med i alla fall. Som var älskad. På det där allmänna sättet. Sara är kult för vissa grupper. Men hon är inte hela folket, eller vad? Och även Selma Lagerlöf tänkte jag på. Hon kan vara dyrkad. Men Göran Tunström var vår älskade. Minns någon av er? För jag minns det. I början på 1990-talet så satt jag och såg på Rapport. Och mot slutet av programmet så kom det ett inslag. Göran Tunström skriver igen. Det hade varit en landssorg när han var tyst i 7, 8, 9, 10 år. Så att man satt där och log lite veligt av lycka. Han är tillbaka. Så den jag tycker möjligen var älskad på samma sätt vår var Gustaf Fröding. Någonting som går en hjärtat på ett särskilt sätt. Men det är alltså en, i stort sett en presentation av hela författarskapet. Och då är det ju också den inre figuren i det här skrivandet som jag är lite ute efter. Men när jag, om man bara vill summera en del av varför han är så älskad, så skulle jag vilja säga att det hans texter förmedlar är kontakt. Det finns få författare som man känner den där nära kontakten med. Och ett textstycke som han själv var kanske mest gripen av, har jag förstått, när han skrev det. Det är i Juloratoriet, det avsnitt som heter Om smekningar. Det är precis den grundattityden som jag tror ligger bakom att han var så älskad. Och sen är det konstigt att han är bortglömd, men det tror jag är övergående. Så jag tänkte i alla fall, han började som poet. Och när han hade dött 2000, så var det på bokmässan, eller 2001, året efter kanske, en stor minnesstund med massor med röster och vittnesmål, eller vad man ska säga. Och en av dem var Sara Lidman. Och hennes tal där finns tryckt i sista boken hon gav ut, Kropp och själ. Och den heter Göran Tunströms andra hjärna. Och hon börjar med Brontosaurus. För 165 miljoner år sedan hade hon just sett på tv. Hade två hjärnor. En huvudhjärna och en vid svansroten. Men hon säger att det måste ändå vara så att nu 165 miljoner år senare så kommer Göran Tunström och har en huvudhjärna och en hjärna vid hjärteroten. Och han skriver med båda. Men huvudhjärnan står för kunnandet, kompositionen, kontrollen. Men hjärnan vid hjärteroten, den står för bruset och suset och det som bultar ut i varje fiber av texten. Det skriver han med den hjärnan. Och det där
råkar liksom vara. Det dröjde ett tag innan jag hittade, kom på Saras text. Men jag hade redan då uppfattat det som att det viktiga kanske med Tunströms sökande och strävan i författarskapet är att vi lever i en synlig, en yttre värld. Och sen lever vi i en undre, en osynlig och försummad värld. Så om det är någon tankegång han bearbetar genom hela författarskapet, så är det, måste de vara så isär? När gick det isär? Hur ska vi liksom kombinera, förena de här två sakerna? Och det är ju som Saras två hjärnor, den rationella och ja, den känslosamma. Så en annan likartad tankegång som jag är inspirerad av och använder mig lite av kommer av en mycket udda tänkare som heter Stina Hammar. Har någon? Nej. Och hon är ändå, hon skrev en stor bok om Tunström. Men hon laborerar med ett vackert begreppspar. Vi har två tankekällor. Och egentligen vet vi det alla. Vi har en tankekälla som är den analytiska, orienterande, kommunicerande i vardagen. Folkbokföringshjärnan. Och den kallar hon den abstraherande tankekällan. Och sen drömmen, intuitionen, känslotänkandet som ändå kan ha sina poänger. Som hon kallar den sinnliga tankekällan. Och vare sig man kallar det två hjärnor eller två tankekällor, så är det där ett mönster hos Göran Tunström. Och jag tänkte börja med en av hans tidiga dikter, en kort dikt, som delvis i alla fall fångade där. Det var en diktsamling, hans diktsamling nummer två, som heter Två vindar, kom 1960. Han debuterade 1958. Och den här dikten, jag kan säga sen, men för många är det nog tydligt. Ödelagd jord heter den. Och i Värmland, vår provins ovan jord, en vårstända före gudstjänsttid, min far i prästdräkt bröt äppelblom för kaffebrickan. Det tafatta fotograferandet, rullen som aldrig drogs fram, de ständigt dubbelexponerade minnena. Och så strof två. December. Och den ödelagda jorden, trappsteg som faller för stegs beröring, uppåt i kyrktornets trånga spiral, uppåt bland orgens oxblodsfärgade brus, uppåt för att se hans avfärd. På funkande trappsteg, kölden, skovlarna, mörkret, mina träd virvlande uppåt mot dykande stjärnan. Det är ju komprimerat, men en det börjar ovan jord och sen får vi den här väldigt vertikala rörelsen som faktiskt både går uppåt och neråt. Och de två världarna, två stroferna, skiljs åt av en händelse.
Och det är hans pappas död när han var 12 år. Och pappan var präst i den här kyrkan. Så det är, familjescenen är, det är precis Sunnes kyrka, om ni har varit där. Det är så, så synligt. Men det är också då som om upplevelsen av den här osynliga världen och stegen uppåt och neråt utlöses av, för det är den väldigt avgörande händelsen i hans liv. Och ett tema i texterna också. Men här är det samtidigt själva brottet för hans del mellan de två världarna. Så som poet, det här är väldigt 50-talistiskt om ni har varit med, det där lite modernistiska, komprimerade. Sen i början av 60-talet, alltså i den här 50-talslyriken, gick det verkligen att arbeta med den osynliga världen och den modernistiska formen öppnar för de osynliga dimensionerna. Men ni som var med minns kanske att början av 60-talet blev nyenkelheten. En väldigt betydande riktning. Lars Bäckström skrev om vaxduken på köksbordet och vettextrasan man vrider ur. Det var det synliga. Och det, som vi, det synliga som vi alla delar. Som ett tag i varje fall var trenden. Och Göran Tunström, ja, till hans känslighet hör att han är väldigt känslig för tidsströmningar och väldigt lätthotad av så springer det ifrån mig eller så där. Och från nyenkelheten kom sen hela den politiska radikaliseringen. Där kravet ju var väldigt mycket analys, handling, yttervärld, klassfrågor. Och där brottas han. Så att jag tänkte bara nämna i alla fall en dikt som för mig och även alla umebor borde vara en särskild favorit. Den heter Cyklistens vrede. Och börjar med att i 20 år har jag cyklat här uppe ovan månen. Som en slags postiljon mellan de två dimensionerna. Och ingenting händer. Ingenting händer. Så att cyklistens vrede, det är att han är jävligt trött på att cykla där uppe. Och ska se vad han säger. Han skrek dit ner. Era jävlar, kom hit och byt av. Eller hjälp mig ner. Jag är hungrig. Han bankade på molnen. Öppna garagen, jag måste vila. Men molnen svarade inte. Tungt förebrående. Så tolkade han deras inbillade blickar. Molnen kräver ändå att han någonstans är kvar och försöker vara denna postiljon. Så det präglar mycket den här lyriken. Han skrev lite prosa under den här tiden också. Bland annat Maskrosbollen. Ja, som väl hör till en av de kändare böckerna. Och som blev en generationsbok. Det var precis det där första gången möta en
ömsint, sårbar manlighet som nästan kelar sig in i ens hjärta. Men om man håller kvar den här dubbelheten, vad händer med cyklisten? Så kom på 70-talet, tidigt 70-tal. Ni vet kanske att han var gift med Lena Kronqvist, konstnärinnan. Och de fick ett barn som är Linus Tunström och underbar regissör. Och i samband med den födelsen så fick Lena en psykos. Så att från och med, kan man säga, tidigt 70-tal så är flyttar hela den här problematiken med den synliga och den osynliga världen in i psykos tankar. För att Svartsjukans sånger är en diktsvit som kom i början på 70-talet. En produkt av det här. Liksom, dels det svartsjuka raseri som han kände över att hustrun befann sig i ett annat universum. Han ville, det finns dikter där kannibalismen ligger på luriga. Han ville äta upp henne, det är outhärdligt. Och samtidigt ställer det ju på sin spets. Är de här två universumen absolut oförenliga? Så hon försvinner in i ett annat språk. Och själv känner han sig utestängd. Men så finns det ögonblick. Jag ska se om jag hittar någon bra formulering. Det fanns alltså dels Svartsjukans sånger och den följande diktsamlingen i psykosen ett huvudtema. Och också i två romaner. De heliga geograferna och gudöttrarna. Där hustrun får en psykos och maken upplever den här slitningen. Men i de där ögonblicken, när han plötsligt ser att det psykotiska språket kan fånga är kanske just de här osynliga strukturerna. Att dessa två universa ter sig oförenliga, men kanske talar de om samma sak eller kan mötas. Och jag ska läsa lite ur en dikt i Svartsjukans sånger just, fast det är komprimerat. Då är det språket han ställer i centrum här. Och hustrun finns, eller psykosen finns i bakgrunden. Vissa dagar när blixten slår vågar jag luta mig ut över språket trots svindeln. Djupt där nere speglar sig liksom vajande den oskuldsfulla ytans ord. Spegelbild och föremål skiljer sig till både färg och form. Med den insikten vågar jag sällan leva. Men när jag hör dig, som vore du alfabetets egen sufflös, avläsa bilder vi oförklarligt älskat och skrämts av, då vet jag att språket har en kärna som fortfarande glöder. Din galenskaps looping the loop tvingar mig se och höra djupets vajande bilder.
Det är komprimerat, men det är begripligt väl. Att det är den här spegelbilden å ena sidan kan spegla ytan, men när han hör henne så kan man också skymta djupets svajande bilder. Det som hände där, en sak som hände i alla fall, var att en recensent, Lars-Olof Franzén i Dagens Nyheter, som spökar flera gånger i Tunströms liv, han skrev om den andra av de här två prosaböckerna, om gudättrarna, att han upplevde att Göran Tunström använde psykosen som en genväg till att förstå de här sammanhangen, eller överhuvudtaget sammanhang. Så gör henne frisk, skrek han, Franzén. Annars så går det här romanprojektet åt helskotta. Och sånt var sårande för Tunström. Där var han känslig. Så att han hade tänkt skriva en tredjedel i romansviten. Men det skrinlades. Och sen strax efter så kom Svartsjukans sånger är del i en treenhet också. Svartsjukans sånger, Sandro Botticellis dikter och sorgesånger. Och där var det delvis samma kritiker plus två andra som när sorgesånger kom var ganska ljumma. Så då sa han adjö till poesin också. Men det åtminstone jag menar hände i samma veva. Det var att han ombads. I slutet av 1970-talet är vi nu. Då kom det ut två volymer som hette Författarnas litteraturhistoria. Där författare skulle skriva om en annan, äldre författare. Och Göran Tunström ombads att skriva om, ja, vem tror ni? Selma, ja. Och programmet från den här litteraturhistorien var att unga författare skulle lyfta fram föregångare som de förhöll sig till i ljuset. Och det där är så typiskt honom också. Då tar han det bokstavligt. Han ska bära Selma Lagerlöf upp på Gullita klätt i Värmland. Och hon ligger ju begravd sedan länge. Men hon kommer, eller hon sitter plötsligt mitt emot honom och baxas upp på ryggen. Och det här är 1978. Det är verkligen det politiska 70-talet. Och Selma Lagerlöf var ganska ute, om man säger så, just då. Så att även Göran Tunström är kluven. Va? En tant i min hembygd som jag nu ska bära upp i ljuset. Och tre gånger förnekar han henne. Första gången är när skolläraren kommer och säger, men Göran då, är det inte Selma du har på ryggen? Nej, nej, det är Anna Isnin. Lite tjusigt liksom. Och andra gången så möter de prästen. Och som också säger, men är det inte Selma du har på ryggen? Nej, nej, det är Birgitta Trotsig. Var ju liksom. Och den tredje han möter är brorsan. Så då ropar han innan brorsan hinner fråga ens. Nej, nej, det är mamma. Så det är kluvet.
Men det händer något. Det är en början. Och jag minns det så himla väl. Det blev sen en radiopjäs ett par år senare som hette Bördan. Där Göran Tunström spelar sig själv. Och Irma Kristensson spelar Selma. Och har man läst den här uppsatsen, som är vansinnigt charmfull men ändå lite kluven, och sen lyssna på radiopjäsen, så märker man vilken oerhört, vilket förinnerligande som har skett. Alltså den kan man inte höra utan att gråta. För dels Göran, han är ju suverän muntligt. Juloratoriet finns inläst, så ta er det av honom. Och bördan är ju svåråtkomlig. Men det är så fantastiskt. Och så vandrar de upp och förnekandet finns med. Och tuppen galnan tredje gången förnekar henne. Och så samtalar de om allt möjligt och skapandet. Och sen liksom hur de gradvis ändå kommer varandra oerhört nära. Och hon blir trött fortare än han, fast han bär henne. Så när de är uppe lägger han henne på en bädd av gulmåra eller vad det är. Och hon somnar in. Och då är förhållandet liksom, det är så självande starkt. Så att där... Och det är på mitten av hans levnadsbana verkligen, kring 1980. Och det ytterligare kan man säga som händer där är att tidsklimatet förändras. 80-talet är, jag menar, marknadsekonomin och hela jävelskapet kommer med 80-talet. Så tillvida är det en dålig tid. Men tankemässigt så blev det en uppluckring av det här väldigt politiserade kulturlivet. Och det som vi kallar postmodernismen kom. Som Göran Tunström var ju inte, vad ska jag säga, engagerad i sådana saker. Men jag tror att det var ett klimat som passade honom. Han fick en dröm om, eller en tanke i alla fall, att skriva en polyfonisk. Och det var ett sånt där honnörsord i tiden. En mångröstad. Riktigt, riktigt mångröstad roman. Och det har han berättat i intervjuer och det jag är känt i trakten också. Han var hemma hos en sunnebo som var väldigt full av historier, sådana som finns massor med här uppe också. Men han satt och lyssnade då på Gösta Miller, som han hette, som berättade sunne historier. Och Sunne har alltid varit en viktig plats för Tunström. Men det var lite som, om ni vet, Selma Lagerlöfs uppenbarelse på Malmskillnadsgatan. När hon förstod vilka historier hon hade hemma. Och för Göran är det lite samma sak. Och det är nästan som att de beskriver det i samma tonfall. När Selma kom på vad hon hade i det stoffet, så beskriver hon ju hur hela långa Malmskillnadsgatan gungade upp och ner och upp och ner. Och hon gick på Malmskillnadsgatan i Stockholm på väg till från lärarinneseminariet. Och Göran beskriver nästan likadant. När jag gick ut från Gösta Miller så dansade jag. Det är samma rytm i deras fraser. Och där kommer alltså juloratoriet. Så de heliga geograferna
och gudöttrarna utspelar sig i Sunne. Och prästen är i Sunne kyrka, maken och hustrun är prästfru där. Men jag menar ändå att det är med juloratoriet som det blir den här befolkade Sunneromanen. Och att så mycket samverkade för att förlösa någonting väldigt starkt. Så den, även om han är bortglömd, har väl lite klassikerstatus. Att den, det är det enda som nästan finns kvar. Men på visst sätt så upplever jag juloratoriet, särskilt i början, som en riktig pojkbok. Det är Sidner och Splendid. Mamman Solberg har ju dött. Nedtrampad när cykeln skenar för henne, nedtrampad av korna. Och Sidners värld går i tu. Och även faderns, Arons. Så till att börja med är den här manliga världen berövad. Själva solen, Solveig. Men så möter Sidner Splendid. Det som Tom Sawyer och Huckleberry Finn, det är till och med direkt anspelning på Truffauts De 400 slagen. Pojkarna som springer omkring i gränderna och är street smart. Samtidigt finns det alltså, och det är tack vare Selma, vad jag kallar en verklig underjordisk feminism i den boken. För Sidner och Splendid läser Fryksdalsbygden, som väl tidningen heter. Fryksdalsbygden, ja. Och ser en notis om en man som har blivit spritt språngande tvärgalen, stollen, hamnat på dårhuset. Så de bestämmer sig för att besöka honom i alla fall. Och Splendid är väldigt, väldigt företagsam. Han är verkligen en Huckleberry Finn. Och känner alla i Sunne. Så hittar de den här stollen, de smiter in på dårhuset och ser att han sitter i en träbur. Och bestämmer sig för att frita honom. Och Splendid, som sagt känner alla, övertalar Selma Lagerlöf att delta i den här fritagningen. Så att det ska ske på natten och pojkarna möter Selma som sitter med en kärra vid smedjan. Ja, det där var för mig betydelse. och så tar hon dem till, står hon och väntar medan de springer in och sågar loss den här stollen. Och han är väldigt motvillig, men de får med sig honom. Och sen beskrivs den här nattliga färden. Alltså Selma låter dem hoppa in och sen piskar hon sina hästar i natten. Och Sidner frågar, varför piskat han hästarna så? Det är för att ingen ska känna igen mig. Och sen efter en stund så står det, de dundrar över en bro. Och det dundrar så att de tycker hela Sunne borde vakna. Och då står det så här, men Sunne vaknar inte så lätt. Och slutligen
så är det väl Splendid kanske som säger, jädrar vad hon kör bra. Bara på natten pojkar, bara på natten. Det är liksom en tolkning inlagd av hela Selma Lagerlöfs hemliga makt över oss. Som vi liksom förnekar, ser allt möjligt ytligt hos henne. Men den här nattliga Selma, hon är med på fritagningen av stollen. Och delvis kan det här sen vara en feberdröm hos Sidner. Men det har, alltså det är fortfarande det starkaste jag tycker har sagt om Selma Lagerlöf. Faktiskt. Men den feministiska tråden blir på sitt sätt ännu mäktigare mot slutet. För Selma är med i den här fritagningsepisoden och sen det här utspelas precis året innan Selma Lagerlöf dog. Så att hon är ju bekant med pojkarna så där som man är. Och kallar till sig Sidner en dag på Mårbacka. Så han kommer dit, han har blivit äldre, han jobbar i färgaffär. Och hennes ärende är att hon vill att han ska hjälpa henne att sprätta böckerna i hyllorna. Eftersom hon snart antagligen ska dö. Och då är det sårande för hennes författarkollegor om de står där osprättade. Så de jobbar på i bokstavsordning i princip och kommenterar lite de här böckerna han får i händerna. Och pratar lite om skapandet. Och där kommer återigen den här, liksom en glimt i alla fall av det nattliga in. Att hon kan säga, ja ofta är det en ökenvandring. Men de där stunderna det hände. Och den oerhörda, oerhörda. Ja, rus, lycka, extas. Som de inspirerade ögonblicken är. Men det visar sig att Selmas egentliga ärende är inte sprättandet av böcker. Utan hon har i uppdrag att tala om för 17-åringen Sidner att han ska bli far. Och barnet tillhör damen i sybehörsaffären, Fanny Udde i Sunne, som hennes sybehörsaffär har beskrivits. Det är som en enda skapandets media med såna här tygbalar och band och volanger och parfymdoften. Och man kommer in genom ett draperi. Så det är verkligen ett slags inkarnation av ett hemligt skapande rum med mycket kvinnliga förtecken. Och Fanny Udde har mer eller mindre våldtagit Sidner. Hon tog honom med på en resa och la sig naken över honom. Hon är bra mycket äldre. Men hon såg till att bli med barn. Och sen har hon hållit det hemligt. Men nu ska Selma då berätta det här. Och om man kan bygget av juloratoriet, så är det så att det barn som Sidner då får med Fanny Udde i sybehörsaffären, det är Viktor, den dirigent som anländer till Sunne i början av juloratoriet för att äntligen uppföra det juloratorium som Solveig ville drömde om.
och skulle vara med när hon blev nedtrampad. Så han är med och gör entré i början och sen mot i slutscenen. Så är det han som håller i taktpinnarna för hela detta romanbygge. Och vilka ligger bakom? Jo, kan man säga, Fanny Udde och Sibörsaffären och Selma. Så, det är verkligen en hemlig hyllning till en mycket kvinnlig skaparkraft. Nu har jag ingen aning om vad klockan... Han är kvart över, så det är... Ganska avrundande. Jo, för att... Det var ju ett uppenbart mästerverk och så kom tjuven. Och även den här gången skulle det bli en triptik. Efter tjuven skulle det komma den tredje delens Sunne-roman. Som också, som del skulle lägga ett tak över de här två mästerverken. Och summera allt han hade att säga, alla hans tankar. Och det är då skrivstoppet kommer. Och det är nästan ofrånkomligt. Så att det varade i bortemot 10 år. Och när han kom igen så är det tack vare ett sidspår. Han släppte plötsligt det där och blev inspirerad av Island. Så den bok som vi hörde på Rapport om, den heter Skimmer och utspelas på Island. Men den blev utskämd på Island, jag ska runda av. Så att islänningarna var rasande. Och den översattes ett år senare, kunde den komma ut på isländska, men de var rasande redan över den svenska versionen. Och han var över på Island för att, strax innan den kom då, för att intervjuas om boken och så. Och då, det är närmast som ett korsförhör istället för intervjuer. Någon journalist som sticker fram högtalaren och säger: vad menar du med att göra oss så löjliga? Och då tänker han, blir lite paff och tänker: ja, de är väl inte löjligare än... Och så bläddrar han i sitt huvud efter lite löjliga personer. Alltså sina egna personer. Och då kommer han på berättaren. Det som hade allt stupade på, eller en del stupade på, i avslutandet av trilogin. En liten pojke från tjuven som plötsligt under det där korsförhöret stiger fram och nästan tar pennan ifrån honom. Så då kom berömda män som varit i Sunne. Och är faktiskt den tänkta avslutande delen. Och blev hans sista självutgivna. Så sen finns det en postum, försök med ett århundrade. Och det är där han tar ett jättegrepp på just de här två språken. De gick isär, menar han, på 1600-talet. Då gled vetenskapens tankevärld och språk isär från poesin, helhetstänkandet, moder natur. Istället blev det kontroll, kunskap och makt. Så att där ville han liksom verkligen gå in i hur de gick isär. Och det dog han ifrån. Men det finns utgivet som fragment. Och har aldrig riktigt landat i Sverige, tycker jag. Man vet knappt om att den finns. En stor bamsig försök med ett århundrade. Ja! Ja.
Den dansande föreläsaren, eller hur? Det är som en föreställning när du föreläser, fantastiskt. Men visst var det så, Birgitta, att du började att ge ut den där. Ja, precis, den här postum. Jo, ja. Nej, visst hade vi natten på oss.